Våren närmar sig och allt fler börjar bli sugna på att förändra hemma. I Hemma Bäst så ska ni få lite tips på hur ni med enkla medel kan använda tapet för att få ett nytt hem. Tapeterna börjar mer och mer ta över nu för att det är ganska roligt till skillnad från några år sedan. Så att en fondvägg och så lite målning kan man ju göra då och ha en rolig fondvägg. Ja, vad är det som är trendigt nu då? Svart, vitt, mycket sånt. Mörka fondväggar och sen så resten brukar oftast vara vitt. Så här ser de flesta tapeter ut idag. Att du har lite metalliskt, lite glitter och sen den matta ytan. Det är många sådana som är... Men här har vi ett typexempel på vitt i vitt. De här kan man ju ha i hela rummen. Så många börjar ju ta de här. För har man inte så mycket släpljus på en sån här... Så syns det inte så jättemycket, utan det är oftast om man har en ljuskälla som går rätt på, det är då du ser mönstret, eller om solen ligger precis rätt på om du har stora fina fönster, men annars så ser du att det är någonting, men ändå det är inte helt vitt, för det är ju, de flesta vill ju att det ska vara någonting och inte bara helvita väggar, utan, och då är de här perfekta, för det går att ha hela rum. Det är lite skillnad på tillverkare och tillverkare. De svenska leverantörerna brukar man inte behöva grunda innan, utan då gör det ingenting om det är lite ojämna färger under. Men fråga i närmsta där ni köper tapeten, för det står i böckerna vilka man måste grundmåla innan, för att det kan vara lite känsligt. Om vi kollar längre fram, där är det fortfarande vitt som gäller då, eller? Allt går ju i cykler. Så att jag tror att vi har fått ganska nog med färger, så att därför vill vi neutralisera oss och tar mycket vitt nu. Och sen så, det kommer säkert komma färger igen. Men det är fortfarande mönster i vitt, eller? Ja, vitt i vitt. En matt bakgrund och sen så något lite glittrigt mönster eller någonting sånt. Vad ska man tänka på då om man ska börja tapetsera hemma? Underarbetet. Viktigt med underarbetet. Och det enkla underarbete, så inte skavankerna syns genom nästa lager. För då är det lite svårare att fixa till det. Hur är det med tapet i köket vid diskbänken då? Är det något som har kommit väldigt nu, eller? Det är jättepopulärt att tapetsera bakom diskbänken. Eller att sätta en glasskiva på. Men jag har en väninna som precis har gjort det. Och jag tänkte så här, men gud, det var väl enkelt? Och hon sa, nej, det är inte så enkelt. Så den här kommer vi nog inte byta speciellt ofta. För det, jag tror att det är många tror att den här kan jag byta ofta. Men man gör inte det, vad jag förstår. För det var inte så lätt att få dit glasskivorna. Det är ju så att du måste täta glasskivan. För annars får du ner de här bananflugorna. Så att det gäller att silikonera ordentligt. Så att det blir tätt. Så att du inte får det här... Och det var väl det som var lite krångligt, vad jag förstod. Ja, vi är här idag för att prata tapeter, men vi ska inte tapetsera vägg idag. Nej, jag tänkte att vi skulle tapetsera lite annat. Här har vi tapetserat lite allt möjligt, som jag tyckte var kul. Tyckte den här såg lite tråkig ut, ska man kanske inte säga, men den blev lite tom. Så tänkte jag att vi gick och köpte ramar på IKEA. Och satte upp lite andra tapeter som matchade för att få lite mer djup i tapeten. Vad man kan göra är att man tar samma mönster också bara för att få lite tredimensionellt. Så att, tapet ska man inte underskatta när det gäller att göra tavlor av dem. Då kan man ju byta tavlorna lite oftare. Kostar ju inte så mycket. Så att, det går ju att glasa in dem, absolut. Det går ju att köpa de här clipsglasramarna och så bara. Absolut, det går ju att göra. Vilken ram som helst i princip, som man skulle kunna sätta i foto i eller någonting, går ju alldeles utmärkt att sätta tapet i. Det går ju att sätta tapet på det mesta. Lite roligt tycker jag det är att sätta dem på bordskivor. Vad man bör tänka på då är väl att lacka så att de skyddas lite mer. För tapeten kan ju vara lite ömtålig, så det är bra att lägga en skyddslack på. Så kan man lägga den precis vad som helst. Sen vet jag att det finns mycket bord med glasskivor på. Perfekt att lägga under, slippa ha duk. Då kan man ha en tapet som matchar tapeten på köksväggen kanske. Så att det går att tapetsera det mesta. Lampskärmar, om man hittar någon lämplig, lite hårdare, så går det alldeles utmärkt att tapetsera det också. Det som jag tyckte var lite läckert här, det var att
Det ser tredimensionellt ut för att bordet är mönsterpassat till väggen, så det ser som att bordet går ut från väggen. För att få lite roligt både hemma och på jobbet så går det att tapetera även sopkorgar. Så, då har vi en liten tapetbit där. Och eftersom att det är det här benet jag tänkte göra, så är det nästan lättare att rulla limmet på tapeten, upptäckte jag. Och vad jag använder då är som sagt var våtrumslim, för det har ett väldigt vidhäftning. Rulla på ungefär som man rullar färg. Kanske lite mindre. Och eftersom att jag har lite taskigt med lim längst ner, så limmar jag lite extra på benet också, så att det ska fästa ordentligt. Och för att slippa skära extra mycket så lägger jag nederkanten på benet i kant med benet, så nu ska vi se, med tapeten där. Så, det är ungefär som att slå in ett paket. Lite styvare papper bara. Så, nu har vi kommit till sista där. Då får jag ta och limma lite på benet så att det fäster. Och sen är det bara att skära bort överflödig tapet. Är det så, det kan ju vara ganska lätt att man får lite tapetlim på tapeten nu när man håller på så här och inte på väggarna. Och inga problem att ta en blöt trasa och bara torka av det. Och det är bra att göra det, för annars får man blanka fläckar på tapeten och det vill man kanske inte ha. Det kan vara bra som en liten personlig ge bort present. Någon som har flyttat in, se vad de har hemma och så gör man ett bord. IKEA har ju billiga möbler eller gengåvan, som man kan åka dit och fynda lite grann och så. För vad man kan göra är ju gå in till närmsta färghandel och kolla, för det utgår ju alltid tapetkollektioner och då kan man ju få. För istället för att vi slänger så brukar vi gladeligen ge bort kollektioner. Men sådär, har vi ett helt nytt ben.